Nominerade till årets Rospigg 2016 är Jonas Nilsson. När Jonas blev rullstolsburen efter en olycka trodde han att hans dagar på sjön var över. Men han fick hjälp att ta fram en handikappanpassad båt att fiska från. Då startade han en förening för att ge personer med funktionshinder möjlighet att fiska och njuta av skärgården. Han ordnar också ett sommarläger för rullstolsburna ungdomar varje år. Karin Ljungman. Helt på ideell basis jobbar Karin som ordförande för flyktinghjälp Väddö. Hon var med och drog igång föreningen när allt fler flyktingar kom till Väddöbygden under förra året. Karin såg att de som tvingas lämna allt behövde såväl varma kläder som en aktiv fritid och en introduktion till livet i sitt nya hemland. Micke Törnberg. Micke är berömd i Hallstavik och i hela Speedway-Sverige. Under hans ledning har laget från Bruksorten tagit sig till seriefinal och hemmaarenan har fått arrangera både SM i Speedway och Ice Racing de senaste åren. Micke Törnberg brinner för Speedway, men även för Hallstavik, och lägger genom sitt engagemang mycket kraft på att få orten att leva året runt.